Ja men lite så då liksom. Det har ju hänt lite på förmiddagen som du just påpekade. Kan vi konstatera. Mm. Så är det. Och, det är nog lika bra vi så att säga, klarar ut formalian direkt då. Ja, med vi ska göra en liten lek här i början tänkte jag. En liten folkbildningslek så här. Lite pedagogiskt exempel kanske. Det är den 5 januari 2023. Det är fredag alltså. Och det är dags för ett fredagsmyselyselys! Ja, vi har börjat spela in alltså. Ja, då har vi börjat spela in. Ja, tiden går ju. Ja, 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 har du tänkt på det? Ja, ja, ja fast, faktiskt. Du är ju högst medveten om det. Nu blev ju gammal här. Ja just precis ja. Kan. ja. En annan som blev gammal och gick ur tiden förleden den här 28 december. Det var ju han Per Myhrberg. kommer du ihåg honom? Nej. Jo men han är... Äh, vår. jag vet ju ja. vem det är nu man men... Ja, ja men den 34, är 34an eller? Ja, ja och 34 det är, ju, det är ju 90 år sedan och Per Myra blev också 90 år faktiskt. Okay, ja, så. Ja, han, ja, Så det var ju 90 i båda delarna. Det var lite komiskt sådär. Och, ja. 90 och 90, det är 180. Det är tvärtom. Nej, det kan man ju säga. <laughs> man ju. Du, eh, ja för 90 år sedan då? Mm. Man ser det behöver inte vara en gatadress, det kan ju vara ett årtal. Liksom. Mm. Mm. Och, och ja... Då är vi nere på 34. Ja, det är vi ju. Mm. Ja. Den första januari 1934, då bildades någonting som hette Internationella telekommunikationsunionen, en specialistbyrå för Nationernas förbund. Kan det ha med Sverige att göra tror du? Ja, det tror jag. Ja. Ja, faktiskt. Sen var det lite jordbävningar, men så kom i alla fall en tysk-polsk deklaration om icke-aggression, som undertecknades av Nazityskland och ja, den andra polska republiken. Och, och i, I januari där så, nazityskland avskaffade Nazityskland den politiska makten i federala stater, som Preussen, väsentligt inom lagen om rikets återuppbyggnad. Ja... Oh. Vad är du inne på samma Wikipedia längs den här jag har en engelska. Okay, du tog den svenska. svenska. <laughs> ja, jag ja, jag tänkte. du bara att svenska. Jag tänkte du skulle få lite förberedelsechans och du får byta då. Ja, ja. <laughs> det, ja men det, det står ingenting på den svenska om någon jävla telegrej. Nej, jag undrar varför det inte det står här. om det? Ja, det kan man fan fundera på. Ja, men eller hur. Det är märkligt. Ja, och, och, och Frankly Delano Roosevelt, USAs president, undertecknar Golden Reserve Act. Allt guld som hålls i Federal Reserve ska kunna överlämnas till USAs finansdepartement. Och, och det varit förbjudet för privatpersoner att ha guld där. Alltså också. Mm, vilket år kommer detta? Det var den 30 januari. Se det, står inte heller med. Nej. Januari på svenska Nej. har tre punkter, 1 januari, 15 januari, 26 januari. 6 februari blev det fransk politisk kris. De franska högerextrema ligorna samlas utanför Palais Bourbon i ett försök till statskupp mot den tredje republiken. Ja och så bildas Gaston Domerkan bildar en ny regering där och i Grekland, Rumänien, och Turkiet och Jugoslavien bildar Balkanpakten. Vilket jävla jä, vad de höll på alltså. Ja men Balkanpakten står med uh, de på den svenska också. Det gör den också? Okej. Okay, ja, och den 12 till 15 februari vet du vad, är det är Österrikiskt inbördeskrig alltså. Ja. Strider i Wien, det här. ja, Faderlandsfronten befäster sin makt i en serie sammandrabbningar över hela landet. Så mycket står inte på den svenska. Det är bara en ja, <laughs> jag vet inte vad det kan bero det är på faktiskt. Nej, det och den 6 februari, regeringskommission svärs in som en form av direkt regel för Dominion of Newfoundland. New, Newfoundland heter det väl. Newfoundland i alla fall. Ja. Och den 21 februari, Augustus Cesar Sandino mördas i Managua av Den 23 februari, kung Leopold III ja Belgien efterträder tronen efter att hans far, kung Albert, dött. Eh, 17 februari. Leopold februari. med. Ja, det gör han, vad fint. Det andra stod inte med. Nej, nej. Helt. Och den första mars, eh, man den japanska marionettstaten i Manchuriet som grundades 32 proklamerades monarki under Puy. Ja, Premiärminister Konstantin Pets genomför en självkupp genom att utlysa undantagstillstånd i Estland med parlamentets godkännande vilket inleder landets era av tystnad. Och John Dillinger och hans gäng rånar först National Bank i Mason City, Iowa, USA och stjäl 52 000 dollar. Ja, inget av det där hände på den svenska ickesidan heller 1934. Nej, inget det. Det, nej, det verkar jättekonstigt. Ja, mm. den, sto, den stora hackad ja, och om man tycker på den här konstiga då så verkar den ha en egen liten den brand som bröt ut i Hakodate i Japan den 21 mars. Det är en av de värsta stadsbränderna. i om När man anlagd? Vad tror du? Möjligt, man kan inte utesluta det. Nej. Ja, och, och, de och 24 mars så, så tillåter Filippinerna en större grad av självstyre från USA. Alltså. Ja. Nej, inte på svenska Wikipedia, det gör de inte. Nej, det gör de inte nu. nej. Det, det kunde man ju tänka sig. Alltså. Och konstitutionen, första maj här då, maj-juni eh, förebådar början på den anti-auto... auto, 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 auto au, austro austro ja! Austro-Austro Fascistiska federala staten i Österrike. Kärlis Ulmanis upprättar en auktoritär regering i Lettland. Kimon Georgijev genomför statsskubb i Bulgarien. De låg ju i alltså. Och, och, och då är vi framme vi, vi ända vid den 19-23 maj. Amerikanska fredlösa Clyde håller på och röja runt och överfalls och dödas av polisen då i Blenville, Paris, Louisiana. 23 maj blir de skjutna här på den svenska. Ja, ja, ja. Det står de med nämligen. Ja. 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 Eh... Det är alltså 18 maj Sveriges riksdag antar en lag om sterilisering av sinnessjuka eller sinneslöa som på grund här av saknar förmåga att lämna giltigt samtycke till åtgärdande. Ja, det ville de inte visa upp för resten av världen tror jag så det finns nej. inte mer på den engelska Wikipedia. Ja, nej, det finns ju en del svenska grejer här som inte är med. Men det är nog ganska bra att vi tar det så här tror jag faktiskt. För mm. det, här, det här är ju lite speciellt alltså. Och, eh... Ja, Barmen-deklarationens till stor del utarbetade Karl Barth ja, undertecknas av kristna i Nazi-Tyskland som är motståndare till den pronazistiska tyska kristna rörelsen. Eh, 10 juni, Italien slår Tjeckoslovakien med 2-1 efter förlängning efter att vinna VM det är 34 svenska, Ja, Just det, fotboll är viktigt där. Alltså. <laughs> ja, ja, ja. 14 juni, Adolf Hitler och Benito Mussolini träffas för första gången på Venedigbiennalen. Och den 18... ja, vet, du, vet du vad det står på den svenska den 14 juni? Nej Max Beijer, USA slår Primo Camera, Italien på knockout i elfte ronden. Ja, ja. ja, så det där, ja. Och, och den 18 juni den indiska omorganisationslagen antas. Nu verkar ju som de håller på och kör upp för någonting här alltså. Och så händer något jättekonstigt här så är det 30 juni. De mm. långa knivarnas natt. I, i Tyskland. Nazisterna rensar stormabteilung vänster sa den vänsterorienterade strasser-fraktionen inom nazistpartiet och framstående konservativa antinazister i en serie politiska mord. Men där vet jag att i den svenska upplagan där står det faktiskt att ingen mindre än Ernst Röhm lyckades bli mördad också i den svängen. Ja, det står här. Bland dem förra förre rikskanslern, general Kurt von Schleicher. Men även Ernst Röd och ja, en Men det står inte internationellt. Uh -huh. ja, vad konstigt, den 30 juni, nazistpartiets SA-läger, Oranienburg blir ett nationellt läger övertaget av Schutzstaffel SS. SS, då var inte det Heinrich Himmler? Jo det var, jo, det, var det va? Jag var inte han, hade, det... inte, han, han om i något sånt här Anne också? Han var inblandad i ja. det. Ja, och där fanns en Sven Hedin inblandad? Jo. Det var en riktig soppa där. Ja, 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 fan dyr ja. soppa också. Var inte det billigaste någonsin? Ja. Nazisterna. ja. Och, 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 och I juli så håller Hitler tal till riksdagen och motiverar sin utrensning. Det ja, verkar ju, och, och på den amerikanska eller den internationella Wikipedia-scenen så det, det är ju massor, massor, massor med saker. Man kan inte säga med bästa vilja i världen att det här saknar bäring på Sverige. Nej och Himmler och Hedin och Anna Nerbe och det Sak. Det var han som skrev Gustaf V Borgårdstal också så han hade... alltså, det var lite insyltat sådär nästan va? <laughs> Något, ja. <laughs> ja Men vet du vad? Ja vad... jag vet att den 2 augusti så avlider tyska rikets rikspresident Adolf Hitler och övertar hans ämbete. Ja. Ja, ja, ja. ja. ja det är klart att mm. Och sen samma då så låter försvarsministern Werner von Blomberg den tyska försvarsmaktens värda för trohet se till Adolf. Ja. En person alltså. Ja. Personkult det Ja. Mm. Mm. Ja det var ju konstigt här. Vad sa du, det var 2 and augusti skulle det här? 2 mm. Mm. augusti. Ja. Och Paul von Hindenburg dör alltså. Mm. Ja det var ju oturligt. Ja som det står här på den svenska. På en dryg månad har Hitler blivit av med sina två mest potentiella motståndare. Ja, hade. ja men eller hur. Ja. Men vet du vad, Per Myberg där. Mm. Hans, det, det är ju en översättning That Old House eller vad den heter. Så på mm. engelska. Men, ja, 34 där. Som vi är inne på här nu. Mm. Den låg etta på Svensktoppen mm. 64-65. Okay. Det kanske var en riktigt träddrak, vad vet jag? Ja, ja, Du är ju född 64. Ja, det Och jag, jag, jag är, är född 65. Mm. Fast väldigt nära varandra. Ja. <laughs> var inte ja, det det? Universums ja, det det. humor. Ja. ja det är det faktiskt, med det med tidsangivelsen och tåget. Den ja, men jag tyckte det var komiskt faktiskt, det måste jo, jag säga. Ja, lite småroligt. Ja och, och sen 1934, det verkar vara ett riktigt katastrofår för geopolitiken, skulle man väl kunna säga. Jo. Ja. Det är gamla huset helt enkelt. Det blev ju som det blev ja. för Annika, Bill, Annika Billström sa ju en gång i samband med att eh, Stockholm Vatten hade lånat ut pengar utan säkerhet och sådana grejer och Annika Billström var ju VD för Stockholm Vatten. Ja. Och, och, Billström det är namnet känner jag ja. Billström, Annika Billström ja. ja. ja men har väl inte någon manlig Billström också? Eller? Ja En bild kanske men ja, ja. Tobias Billström kanske? Jaha. Ja. Men det här var en Annika Bilsröm, alltså. en sosse. Släkt, släkt, släkt. Det vet jag inte, det ska jag inte utesluta. Men, men hur som helst, den här, det här lånet då som Stockholm Vatten liksom dilemmat med det, här att det var henne, att det var till hennes son alltså. <laughs> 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 ja. och, och då blev ju han Mats Hult, eller Hulken som han också kallades, han blev arg då. Och, och, och det hade han rätt att bli för det var alldeles för uppenbart. Han var ju van att mm. göra saker mer i det dolda. Va? Och då, skriker, mm. då, bry, då får hon ett brott, eller bryt då, tant Billström där och, och skriker att hon var så in i helvete trött och dock inte på 34 års eh, Struktur. De var trött på 1932 års strukturer sa hon då. Ja. Och då var hennes politiska saga all när hon sa så. Det, det gick liksom inte för sig. Nej. Och med, med det lilla exemplet så, så ja, kan vi väl snudd på börja. Va? Men, men man får väl säga där 1934 det är som ett skämt alltihopa. Va? Det, verkar, det verkar ju inte vara liksom och Persien blir Iran och den 27 december och så vidare. Japan avsäger sig Washington Naval Treaty från 22 och London Naval Treaty från 22. Ja. Sovjetunionen ansluter till Nationella Förbundet. Ja. Det verkar ju vara ett jätteår geopolitiskt faktiskt, 90 år sedan. Mm. Och det gamla 34 -an gick i himlen in. 1964-65 i Sverige som inte hade något litet samröre med de här utvecklingarna. Ja, de hade det, ju inte det. det hade de ju inte. 64-65 är inte så långt efter Kennedys mord. Nej, det är det, det, är det ju inte. Och två. Mm, ofta. Ja, det är ju det. Det är, det. De är, det är lite speciellt det här nu alltså. Oh. Det är liksom som historiens, det är lite resan till landet länge sedan över alltihopa. Men jag, aldrig såg jag, så jag vet inte. Men Det är en trädrake. Mm. Ja och som vanligt så ska vi tacka för allt ni gör i det här och det är fantastiskt att se utvecklingen. Och ja, tiderna är ju omvälvande så det räcker och blir över. Många är frustrerade, många är arga, många är ledsna och besvikna. Och många är lättade och glada. Och i den här lättnaden och glädjen kanske man ska vara lite återhållsam och inte vara sådär, vad var det jag sa-ig. Nej, och... låt nu inte det här göra dig till en vedervärdig människa helt enkelt. Nej, det finns bara en ändå... sak som är sämre än dåliga förlorare och dåliga exakt. vinnare alltså. Mm, mm. Så är, Så är det också. Alltså. Det här är viktigt nu alltså. Mm. Viktigt, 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 men som alltid det största av tack för gåvor på Swish och Patreon och för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hakar på telegramtjänsten. Ni märker själva, det finns en hel del artiklar på bloggen som ja, när ni undrar saker, till exempel det här med hur konstigt det är med himlen och den där killen Hewitt och, och... Den där massören han var ju konstig. Han var ju svensk. det var Felix. Ja. Kärtner va? Eller Kärten? Ja. ja, ja, ja. ja. Karsten. Karsten. Nej, kärt ja. tror jag det Ja, något sånt. Ja, sånt ja, ja. Vi kommer till det så. Ja. Och ja. Det är ju lite från det stora till det lilla alltså. Och, och nu gäller det alltså att förstå en sak till. Det är ju det här att vi bor i Sverige. Det är inte så svårt att förstå. Men det kanske var, kan vara lite svårare att förstå det här med att vi har lite andra förutsättningar. Alltså Det här som vi sitter och berättar nu, alltså inget av det här går in, liksom, går hem, går fram. Alltså det går inte att berätta om Himmler och massören och, och Anna arbetprojektet och Sven Hedin och så vidare. Det finns inte där. Men det är, även om... Kreml jagar nazister på ett speciellt uppdrag i Ukraina. Så går det inte där heller, det är alldeles för grenspecifikt alltså. Och Vi har den tacksamma rollen att vi kan sitta högt och titta ut över allting. Det kan inte de andra. Så vad de har för utbildningstakt på pedagogiken det kan vi inte så att säga anpassa oss till för mycket. Det här kommer slå in Därifrån, det är helt säkert. Ja, den breda massans jag ska säga, traumatiska upplevelse den kommer inte komma från oss alltså. Men vi ska ha förberett allting uppifrån så mycket att det, det som kommer utifrån kan landa i någonting som håller ihop hela vägen ut så att säga. Det, det är själva principen bakom pedagogiken här nu. Och För att och koppla lite till det så börjar vi som alltid lägst, då Det är bra va? Lägsta nivån, och det, det innebär per Ja, automatik, att man rör sig i en viss geografisk, eller rättare sagt, man rör sig geografiskt mot kärnan helt enkelt på landet, ja, mitt på landet alltså. Så kan man ju säga. Mm. Och där börjar ju mycket av det här med Enskilda banken och sådana här saker i den höjden. Och det här håller i sig alltså, det är samma gamla visa, det är bara olika världsrader och, men den här gången så postulerar jag då att det här är också ett kalkuttafönster som kommer innehålla en hel massa saker helt enkelt och man grävde ner tusentals ton soper. Och eh, det är naturligtvis så att en Sundsvallsbo är en av de huvudtalade i landets största polisutredning om grova miljöbrott. Och då ska man veta så här, då är inte de där 67 000 tunnorna med kvicksilver ja. mitt i handbassängen De är inte räknade alltså. Mm. Nej, och det, det, det är inte det enda. Det, det, längs djungan upp är det ju folksägner om att den sommar där, då var löven på träden, de var stora som handflator och uppåt alltså. Och så vidare. Och där ligger ju permaskan, det som han, ja vad är det han heter nu då? Max Mix, mix, mix heter det, Harald mix, mix, heter det. Ja, Max Mix höll alltså. ja, ja, Harald i alla fall. Men Mix, ja, mm. sådär. Och eh, sopa är avfall med farliga gifter kan ha lagts på 20 olika platser i landet han förnekar brott. Och, och det säger hans advokat Filip Rydin och det är avfallsföretaget NMT Think Pink och det är hon strippan där. Eller? Hon har haft några vad heter det, identiteter, så, där, så att det, ja, det verkar vara en, en kvinna som omsåg kring sig när det gäller försörjningsorienteringen i vart fall. Märker, och, så. Ja, och enligt polisutredningar har det visat att soporna och miljögifterna har flyttats runt eller grävts ner på olika platser i landet utan att företaget haft tillstånd att hantera så stora mängder. På en av fastigheterna förvaras blygsamma 48 000 ton sopor. Ja, det var en hel del i alla fall. Ja, och I sopbergen ja, fanns det arsenik, bly och andra storbåter. gifter. Hur ja, mycket sopor är det egentligen? Alltså. Ja. En 50 000 tons båt är ganska stor. Ja, Polisutredningen mm. har... Hur, hur lång är en 50 000? Då? 126 meter? Det beror ju på hur den är, men ja, no, men... de, de är över, de är över 100 meter. Ja. Absolut. Det är det, ja. det finns inga 50 000 tonare som är under hundra meter. Det är, äh, det är äh, äh. Polisutredning har pågått i flera år och, och det kan man väl tänka sig att det, det mm. kan ju vara så att man har till och med haft de här under uppsikt, tror du det? På senare tid ja, absolut. Ja, jag på, tror... med, med senare tid så menar jag nog ett gäng år. Ja det skulle man kunna tänka sig. Ja. För det är det nog så att det är kommuner som har betalat de här grejerna också. Så Det kan ju det vara, det vara så, så att det finns det. i den kommunala förvaltningen en hel del bestickning som skulle så att säga exponeras i det här, eller ska komma att exponeras kanske vi ska säga. Det skulle kunna vara så. Mm. Det lär ma, ma, i marken. Men vi ju märka. Ja, för vet du vad Vad som händer med det svenska rättssystemet, det här omtalade som ofta är en fråga för internationella sammanhang. Mm. Om det här åtalet, så länge det är, så att säga, inte har vunnit laga kraft, då kommer det finnas så att delar av den svenska statsförvaltningen, till exempel rättsväsendet, kommer kunna hamna under en annan jurisdiktion också. Mm. Mm. En annan hus. Och Då innebär det någonting så lustigt som att då börjar det finnas förhandlingsmån om åtalseftergifter. Ja, sätt dit, eller så säga, se till att vi får ett ökat straffvärde så ska vi minska dit lite. Tänk om någon har tänkt så. Kan det vara så jävliga tror du? Nej, det kommer inte jag. Nej, hur skulle det se ut? Nej, det tror inte jag alltså. Ja. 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 Bella Nilsson ja, hon heter ju inte det, hon kommer från Iran den här dagen Från Örjan tror jag. En annan av medhållarna är också bekant i Sundsvallsregionen. Det är nämligen företagaren Leif Ivan Karlsson som åtalas för 16 grova miljöbrott. Leif Ivan! Men han rycker nog mest på axlarna. Mm. Ja, Le Leif-Ivan är av hävd alltid oskyldig. Så där. Av hävd och ohejdad vana så är han alltid oskyldig. Det är bara så. Han låter ju svenskt, det är namn till trots. Ja. Ja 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 ja. ja, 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 ja. ja, han förnekar brott emellertid och säger hans advokat som också heter Ivan fast Fialdini i efternamn alltså. Ja, vad jag ska jag ska säga? Det är alltid så här med Sundsvall tycker jag. Ja. Ja. <laughs> men men i in intervju Expressen hävdar Leif-Ivan Karlsson att han överhuvudtaget inte haft någon kännedom om sophanteringar. Jag skulle mm. ägna mig åt marknadsföring och se till att omsättningen ökar enligt avtalet. Och det, jag tror inte ens han behöver ljuga där, men att han visste om det, det tror jag nog. Men, men att han höll på med marknadsföring och, och kontakter med kommuner, det kan jag livligt föreställa mig det. Det tror jag, men han skulle inte blanda sig i det här med pengar och sånt säger han. Nej, Nej precis. Inte ens sin egen precis. Senare väntas ett åtal ytterligare i samband med det här ärendet och gällande ekonomin i företaget. Flera inblandade misstänks även för olika ekobrott i samband med de påstådda miljöbrotten. Det så häpnadsväckande nog så verkar det vara så. Alltså. Ja. Mycket märkligt. Mycket märkligt. Ja. Och Hermansson har faktiskt tagit en, tog en bra vändning på det här i, i sann Norrlandsanda då. Va? Och, och, först kommer Sederström och säger Sundsvall igen där ja. Ja det kunde man ju aldrig ha trott. Nej det kunde man verkligen inte ha trott. Och Hermansson klipper på med att trappor städas uppifrån. Det är sen gammalt. Ja det är ju så va? Ja, mm. så är det verkligen. Ja. Och nu har de väl skaffat vad de behöver på de där då antar jag? När de börjar ta ja, då. Har de inte äh. gjort det så är det ju... Ja, ja men då är det ju sopigt. Ja. Mm. <laughs> ja. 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 Och, och så, vi kommer till det här ämnet idag med statens Israels existens eller varande och anledningen där till och sådär. För nu mm. gråts det krokodiltårar alltså. Det kan man säga och alldeles ja. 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 Som mm. sagt det är ju det där med anledning till djupa statens existens. Men Israels existens är ljuset av den djupa statens då. Exakt. Den som alltid har bestämt i Israel enligt ben Benjamin Netanyahu. Man kan väl bara säga så här, hade Israel i alla fall nuvarande form av tappning funnits som inte den djupa staten fanns? Nej. Nej. Ja, Nej, det hade det inte. Så enkelt det. det finns en som är orsak och en som är konsekvens. Ja, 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 precis. Ja, liksom så enkelt är och Den fruktansvärda händelseutvecklingen i Israel-Palestina-konflikten sedan den 7 oktober gör att förutsättningarna för en fred är mer avlägsna än någonsin. Utsikterna är idag så mörka att de riskerar att inte bara dra ner de israeliska judarna och palestinierna i en evig fiendskap utan också ja, kan leda till ett storkrig där flera arabländer samlas i ett flerfront. Det var en konstig formulering de här isra israeliska... Judarna? Mm. Det där är väl lite konstigt, är det två olika ja. då alltså? Man kan vara Israel och så kan man vara jude. Men mm, nu, jo, men nu, nu har de... Du kan vara svensk och jude och dans, Ja men de juda, har ju utropat det där till den judiska staten. Mm, hur, hur, hur går det där till egentligen? Ja oh, du... Ja... Det där är, jo, det är mycket, det har vi pratat om och gått igenom så många gånger men jag, jag tror vi tar ett tag i det här ändå. ändå alltså. Vi kommer ju till Zelenskyj sen, han har ja. hittat ljud ja, det judegener. Är är Ja. Omvärlden är maktlösa vittnen till våldet som eskalerat sedan Hamas terrorattack mot Israel. samhället längs, längs sydöstra gränsen. Det är som jag, om jag befinner min avgrund sedan den 7 oktober och nyheten nådde oss med en attack mot Israel och som vi aldrig trodde skulle vara möjlig samtidigt som vi under första delen av 23 engagerat oss i Israels kamp mot en inre fiende som gjorde allt för att avveckla landets demokrati och fördriva Palestiner från Västbanken lämnade Israels gränser vidöppna för ett angrepp från en yttre fiende, en inre fiende. Mm. Ja, vad kan det vara för någonting då? Tror jag. Ja du, det står inte rakt ut jag tycker. Nej det gör inte det. Ja, då får man ju fundera lite. får man ju fundera själv Då ja. Israel samma av och på civila och bortförandet av män, kvinnor och barn till en grad att landet idag är oförmöget att se det enorma lidande och förstörelse som äger rum i Gaza. Det totala kriget krossar eller åtminstone försvagar Hamas men hundratusentals överlevande präglas av lidande, övergivenhet och maktlöshet i en pågående mardröm som gör dem till en oförsonlig fiende till en framtid fred och sida vid sida med Israel. Vi judar som lever utanför Israel ja hur går det till det här nu då? Ja, Okej, okay. men vi låter det stå oemotsagt som det är så länge. Mm. Är vittnen till det som sker vad som sker, men det som sker sker. det, och påverkas djupt i våra relationer till dem som kommit hit från Mellanöstern och identifierar sig med palestiniernas sak och den smärta som de just nu genomlider. Vår oro för vår gemensamma framtid i Sverige är djup för vi ser just nu en grogrund för fördomar, konspirationer och våldsbejakande extremism riktad mot judar. Växa i miljöer där det finns risk att judar i allmänhet blandar samband samman med de mörka krafter i Israel som driver apartheidpolitiken som bär så mycket av ansvaret för det som, eller för vad som nu sker, står det igen. men för det som nu, det står för det alltså, men, ja, för vad som nu sker, står det igenom. Ja. Och eh, det här är ju lite märkligt skulle jag vilja säga ändå alltså. Det här med de, de här mörka krafterna, kan inte de vara judar då? <laughs> Vad händer om de är mörka krafter och judar? Eller... Ja, då, blir, då blir du antisemit om du påpekar det. Jag fattar inte det där. Varför, varför hålla på och, och ta in ett ex, en extra indelning, en extra dimension? Det verkar ju nästan som att det finns en vilja till att göra särskillnad. Mm -hmm. Det finns i alla fall ingen tillstymmelse till vilja till likabehandling. Nej. Det finns ingen som helst vilja till att och, och se att det finns människor och beteende. Det verkar finnas dåligt med just sån vilja, ja, ja, precis ja, det, vad jag skulle säga. Det, det är lite märkligt det där. Den distinktionen ska man nog inte tappa bort i det här alltså. Absolut inte. Och, och, då hamnar vi där vi är. Då hamnar vi där vi är, ja, ja. Alltså. Ja, ja Mina tankar finns hos min släkt, mina vänner bland israelskdemokrater- och alla de is, dem i Israel som önskar sig ett liv i fred och medmänsklighet. De som kämpade så tappert på barrikaderna mot den högerextrema regeringen och deras vision av en religiös, fundamentalistisk och intolerant stat. Är det alltså religionen judendom man pratar om här då? Eller vad, vad, vad menar han? Mot den högerextrema regeringen och deras vision av en religiös fundamentalistisk och intolerant stat. Är det de religiösa judarna man pratar om här då eller? Är, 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 det, är det araberna han pratar om? Vad pratar han ja, ja, om egentligen? någon som sitter i regeringen högerextrem, ja, han, och högerextrema, de judar eller? Ja, ja men jag förstår inte det här. Alltså, om, inte. Ja, han pratar väl om Israel ändå? Mm, så uppfattar ja jag det uppfattar jag också som. Mm. Och, och då är det väl alltså en religiös fundamentalistisk och intolerant. Så då handlar det i sådana fall om en religiös. Det måste vara de religiösa då han menar då. Ja, mm. det här, han är alltså inte... Men de sitter icre... inte i regeringen så mycket? Jo de har väl gaddat ihop sig sådär så det kan man väl tänka sig. Oh, oh, oh. oh, oh, ma alltså, det här det blir ju liksom tydligt nu i och med en sån här artikel som fortsätter så här då. Det som idag är tysta eller bedövade av sorgen över de som mördas, förts bort och traumatiseras av terrorister från Hamas. Jaha. ja... Jag vet inte men det där Hamas, vem startade det egentligen? Var inte det Israels underrättelsetjänst Mossad? Man kan väl säga som så i alla fall att utan israelisk stöd så hade inte Hamas kunnat växa till Israel så enkelt. I. Ja. Mm. ja. Och Det är nästan som någon har tänkt att det där, de där Hamas de ska vi stödja ett tag och sen ska vi använda dem till någonting. Ja. Mm. Jag identifierar mig med mina mörka tankar och den djupa oro som förlamade min mor under de första dagarna av sexdagarskriget 1967 då Israel såg ut att det utplånas av angrepp på alla fronter. Ja. Och... Han har inga egna tankar att identifiera ja, sig Jag han. vet inte faktiskt hur det... Ja, jag identifierar det mig med mörka... Det är morsans tankar alltså? Ja, morsans tankar. Ja, han sa... ja känslorna men också. Nu, många... nu, nu, nu långt efteråt så identifierar Ja, precis. Ja. Jo, men om han kan identifiera sig som sin egen så klart då, då vet man inte riktigt hur det är beställt alltså. Ja. Vi trodde hur som haver då, alltså, vi trodde länge i alla fall på Insats, att... Stinit, ja, nej, men, ja, ja, snudd på i alla fall det. Ja. Ja, vi trodde länge att det trots allt fanns förutsättningar för fred och samlevnad. Vi hoppades på frön som spred så kunde växa i humanism och förmåga och vilja eh, att se den andra ska det naturligtvis vara, inte det den andra, se den andra ska det vara. Men sen, vadå? Ni trodde och hoppades länge på det, ja, men fattar ni inte att djupa staten var Är det, är det så bara då eller? För med menar... man på, på fred och humanism och, och bla, bla Ja, Det finns inte så länge djupa staten finns, det? det är inte skitsvårt. Jo men alltså, det, det är ju lite grann som det här med Isis och sådana här grejer. Jag menar Isis är väl ändå någon form av islamsk historia då, islamism, ja, men, det måste det, man väl säga så här. Och det, är, det, är som, det är någon form av... Eh, ja, med, av naturen givna angelägenhet för islam att hantera också. Det kan man ju tycka då. Ja. Det, det är ju liksom bara de som kan hantera det där. Det måste ju ja. islam själv göra upp med om de vill bli kvitt det där. Ja. Det kan ju liksom inte alla andra göra upp med åt de som är religiösa muslimer. Mm, det Ungefär som liksom de religiösa judar? Ja precis alltså. Och, och då får väl de här människorna som kallar sig för judar av ett eller annat skäl reda ut vad som gäller i de där sammanhangen. Tycker. För, för Annars blir det ju så att det blir omvärlden hela tiden, hamnar de i, i, i någon form av problem. Hur ska man förhålla sig till det här? Och Om det är religiösa dårar som håller på och grejar och har så här då får väl de i, Liksom, det måste vara klara rågångar i det här annars blir det helt omöjligt med kommunikationen. Mm. Det, och det tror jag faktiskt de flesta som kallar sig både det ena och det andra klarar av att begripa. Mm. Och vill man nu inte ha den här jävla röran som är nu då, då får man väl se till att reda ut förutsättningarna för det då. Ja, ja. faktiskt. Bryta ner det i delar. Mm. Ja. ja, avslutningen är Eh, starkare än i vanliga fall. Alltså. Jag kunde aldrig föreställa mig att vi skulle hamna i det totala mörkret igen. Att Israels existentiella kris skulle bli så djup att vi på allvar fruktar för landets sammanbrott. Eh, mamma, jag sa, jag sa det så. Nej. Anders Karlberg var ordförande i judiska församlingen i Göteborg 1998-2008 och skrivboken När lojaliteten prövas om Israel och svensk judisk identitet. Svensk-judisk, alltså. svensk judisk och det som är allra mest märkligt är ju att om du inte springer runt och kallar dig jude själv och börjar bryta i det här och då blir du Då är man antisemit direkt alltså? Ah. Det är eller klaga på banksystemet, det gör också ah. folk Eller så blir man förintelseförnekare. Naturligtvis. Ja. Oh. Ja. Oh. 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 Och... Eh, Vilket ju också är absurt, För, Förintelse. någonting som är förintat det finns inte längre. Ja men så. Det Ja, det finns jular fortfarande. Ja, lite grann så. Uppenbarligen blev de inte förintade. Möjligtvis ett försök till en förintelse. Till mm. jag med på dem, med mm. ja, hur som haver, Disen går ner på 17 igen. Alltså, nu är det 17 åt alla möjliga håll. Alltså. Ja, ja. Det var som 17 ja. Mm. ja. 17 på ja. 17, det är 34. Mm. Ja men det är väl att de sänker drivmedelspriserna i alla fall så folk har råd att betala elräkningen. Ja men precis alltså. <laughs> ja men det är ju lite så det är. Lite. Ja. <laughs> Kommer ju som på beställning. Ja bara. det blir så varm här av skratt. Här nu. <laughs> ja. Och det beror ja, det är sannolikt riktigt. inte på att det är så satans varmt ute liksom 28 grader ja. kallt är det. Ja riktigt så har vi inte här. Det, det, bi det biter. Ja. Och så har vi de här Epstein-papperna mm. och nu visar det sig mm. att det sitter ihop nå så in i helvete. Ja. Ja, för, ja det verkar ju sitta för samtidigt som det kommer så rör det sig i kungahuset. Ja och dessutom Epstein verkar Donald King. Trump plocka fram massor om valfusket helt plötsligt som han har haft hela tiden. <laughs> han har inte tyckt det var läge innan tidigare. Nu tycks han tycka att det är läge. Ja det verkar ju så. Ja. Mm. Det var någonting med mättnaden av sådär luftrumsskyddet va? Var det inte ah. så? Ja. Ah. Jag tror det. Ja. Ah. det. Det gäller ju samma information. Ja. ja det gäller precis samma sak alltså. Ja, hur många anledningar kan det ens finnas till att underrättelsetjänstkollektivet är inblandade i sex-trafficking då? En. Ja, att djupa staten helt enkelt. Så <laughs> Och ja. hållhagsbusiness. Äh, oh, lags business. No. Ja. Utpressning alltså. Ja. Varför och, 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 och var är mito någonstans nu då? <laughs> ja, det, men de har vi sett på många herrans år. Det är nästan så illa att det är hon, must som var sist man på bollen va? <laughs> Tjusigt! <laughs> det är nästan så? Hon får, va? Ja hon får ställa sig upp här nu då. Ja. Mm. Och dra Sabel kan ju hon dra då. då. Det kan hon göra. Hon ja, kan de är posten. ju nya nu. <laughs> ja, det är tyst stål. stol. <laughs> ja, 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 precis. Ja, det där är lite konstigt alltså. Mm. Ja, det här det, det är ju annorlunda alltså. Och, och, nej, som, jag, så, ni, nej egentligen är det, inte nej, det är det är samma som vanligt. Är det är ju det att exponera. Ja, ja så kan okay, jag absolut alltså, så är det ju. Ja. Jaha och telekrigföringens verklighet då kommer närmare än vad många har förväntat sig. Och eh, ja det här med att eh, bärare och vapensystem och sådana där grejer. Att, oh, har man bärare en plats på marken eller? orörlig så där, då behöver man inte oroa sig för så mycket för för själva lasten. Nej, det kan man säga det är en begränsad leveranskapacitet kan man säga. Kan <laughs> man göra? Ja. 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 Och, och ja. Air Force Crew ejects as B-1 bomber crashes during landing in South Dakota. Ja, det kan man säga. Det är ju lite förärligt i det där, en sån där ja, strategisk bombplan alltså. Mm. Och, tror du du kan ha någonting med mikrochips eller elektroniken? Nej nej, alltså? nej, nej, nej. Nej, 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 tror du, nej De svenska landningsställen på Jas, tror du hade med saker att göra? När det var spe... nej, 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 nej. Jag tror inte heller. Jag, jag tror inte heller. Nej, nej, nej. Nu, va, jag nu... du är en konspirator. <laughs> ja, men nu vet vi faktiskt att när det gällde f 35 då var det ju så att det var så. Och då ja, fick det de... sa de ju i alla fall. Ja, och de fick göra om det, men det kanske de bara sa för att få mer budget. Så kan det vara. Så kan det vara, ja. ja. Fast det tror jag inte faktiskt. Nä, för den det den ju det... Annars är det ju ett Ja, ett vanligt skäl Å alltså. ja. andra sidan, man kan också säga att de kanske har mm. två flugor på ja. ja, det kan ju vara så. Ja, och det här med att fylla år häromdagen, det var ju speciellt. Jävlar vad... Ja, precis. Första gången du fyllde 59 eller alla Ja, det var det. Och, och ja, det roliga var med Facebook, de släppte ju på massa saker i en kort tid alltså. Sen så gjorde de eh, sin gamla vanliga. Alltså det var ju över, ja var det? Ja, nästan uppåt 600 personer som hade lagt in sådana där. Men nu är det nere i 400. <laughs> mm. Ja, så man, man, jag brukar ta skärmdumpar på det för att jag jag se hur, det gör, hur de gör. Men det kan ju vara liksom en signal att vi vill rätt på bollen men kanske ja, ska hålla kursen lite bättre. Sådär. Ja. För det, det mäts ganska noga tror jag, eller vet jag, att vi... Ja. ja om det inte mäts noga. Ja, då är vi, vill, vi. då är illa oh, oh, oh. <laughs> Ja... Ja, ja Faktiskt och, och många sådana här ämnen som kommer upp nu är ju sådana ämnen som är känsliga alltså. Och det biter. Det är klart att de här människorna som kallar sig för judar, det kallar sig för judar. Det biter ju satan hela identiteten ifrågasatt. Tror fan ja. och i de här Jag menar är de så självbedrägerisbenägna själv dessutom så de faktiskt har trott mm. um, på det själva? Och så, ja. Nej, det är inte roligt nu. Då. Ja, och, och man kan tänka sig att Svenska Dagbladet, är ju den mest jag ska säga, högerlagda ska föreställa i alla fall då, mm. högerlagda dagstidningen och, och så. Och, och artikeln idag, de flesta män vill inte bara dra över tjejerna. Det är ju liksom en, en sån artikel vars innehåll aldrig har synts i den typen av dagstidning. Överhuvudtaget finns det en chans alltså. Det, så, så det, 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 jag har det, liksom det, aldrig det. läst den. Och jag, ja. det, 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 det är inte ens nära alltså. Mm. Och, och någonstans så är det ju så här att det, sexualiteten är ju en, prim, alltså en primärkänsla alltså, för människan. Fortplantningen är, den har en viss betydelse helt enkelt. Så, för för människan, människans överlevnad på lång sikt alltså. Mm. Den är svår att bortse ifrån faktiskt. Ja, men faktiskt. Och, och när, när man börjar rota i det här på dagstidningssidor när det tidigare har använts som ett styrverktyg för att få bort människor mm. Ifrån den tankemodell som leder till utveckling och långsiktig hållbarhet både för individen och samhället. Mm. Mm. Att, då har det hänt någonting. Ja, ja. Så. Det kan vara och, i och med det här då så borde det inte vara så omöjligt för fler att inse då snart att vikten av kommunikation för att upp, uppnå ett utbyte, det, eh, ja, den vikten finns där oavsett vad det gäller för någonting. Om så gäller eh, hur man eh, har sex med varandra eller hur man ja, kommunicerar varandra i något annat sammanhang. Ja, ja, det är liksom det hela grejen då. Mm. Och... Eh, när det gäller det här rent fysiska då så är det något som heter oxytocin då, som är ett peptidhormon eller en neuropeptid som normalt produceras i hypotalamus och frisätts i hypofysen. Det finns hos djur sedan tidiga evolutionsstadier och hos människor som spelar roller i beteende som inkluderar social bindning, reproduktion, förlossning och perioden efter förlossning. Och, och det får man väl säga, så här, de där delarna får vi nog anse eh, inte so helt sakna betydelse för samhällets långsiktiga hållbarhet. Det, det är bara så. Oj, oj, oj. <laughs> det finns liksom ingenting att diskutera om. Det och, är och, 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 och det här är ju lite speciellt då för det är ju den gemensamma nämnaren då sådär i det här. Det är också också liksom oxytocingrejen. Ja. Och, och det finns då, vad ska vi säga då, socialpsykologiskt planterade skillnader. Det finns andra skillnader också naturligtvis men eh, det finns alltså sånt som den sociala ingenjörskonsten har åstadkommit som gör att allting det här blir lite dukigt. Det finns kognitiv formatering. Ja. Det kan Så man säga. I ja, ja, ja. med allas bästa i sikte. Det är är det. Och, och därför finns det alltså större skillnader än vad skulle behöva vara mellan män och kvinnor hur man upplever sex då. Och det här konstaterar en Åsa Kalmer i grunden skådespelare och regissör som kommer ut med boken Naket hans mest intima och där hon låter män mellan 25 och 95 år prata öppet om sex. Det är en uppföljare till hennes lika frispråkiga bok om kvinnors sexualitet som gavs ut för två år sedan. Och det kan man ju tänka sig att de här kommer i tiden av en anledning, för det här är ju ett ständigt återkommande problem. Och Det här med att kommunicera sexualiteten med sin partner, det kan man säga så här, det är ingen paradgren hos den svenska befolkningen alltså. Det är helt säkert, för annars hade det inte sett ut som det gör. Det är helt säkert alltså. Mm. Ja, och även om det här kan förändras med åren då eller närhet och alla vill ha hud mot hud och det är väl den största källan till oxytocinutsöndringen då eller insöndringen också då. Men det här kan förändras med åldern efter 50 och ett antal födda barn får man ha mysbelysning, gärna stearinljus och sedan kan man Kisa lite säger en man i boken och skrattar. Det är inte alltid som vare sig hon eller jag är fotogenik men det är härligt i alla fall då med ljus. Då, tycker man. Ja, jag tycker det är svårt att se något utan ljus numera. <laughs> Och sen liksom vadå? Ja det är klart att man vill inte dämpa Vem fan vill ha sex i lysrörsbelysning? Liksom? Nej men det är klart. Ja. Men de flera, jag tror du jag jag tolkar det precis som jag i det fallet. Så här. Man, man tänker sig kanske inte in att alla släcker lyset liksom. För det är vanligt så har jag hört. Ja. Så men det är upp till dem alltså. Ja, ja, mm. Men det är svårt att se varandra i ögonen om det är mörkt. Det var så jag tänkte så här. Jag, ser ja. lite, jag ser lite dåligt i, i, i mörker sådär. Alltså. Ja. Mm. Ja, och eh, det, det Åsa mer främst har med sig från de långa samtalen med männen är att de är ömsinta, generösa och förtjusta i kvinnans njutning. En annan sida av den sidan är manliga sexualiteten än den hon ser beskriven i medierna. Och, och, det kan väl vara så att medierna har sin, haft sin uppgift. Nu har de uppenbarligen inte samma uppgift eftersom hon kommer fram här i medierna. Det, det, det kan man det, väl se som en dramatisk skillnad i alla fall. Det var ju lite, mannen intresserad av kvinnans njutning. Jag tror jag fan det! Är. Är jag? Man ligga där med en partner som inte njuter av det, vad fan är poängen? Det finns la folk som gillar det kanske, med stora flertal, hallå eller? Alltså. Ja men vad sägs som ett levande engagemang liksom? Mm, just. <laughs> Annars behöver man känna liksom Ja men då blir man lite småhungrig och gläddig i man Blir lite röksugen och ringa till dig och såna här grejer. Ja, ja. ja men sådär va. Ja jag, jag upplever i alla fall att det offentliga samtalet inte är riktigt uppdaterat. Det är inte så att de flesta män vill bara dra över tjejerna. Jag tror att vi har pratat om könsroller. Står och stampar lite. Ja det kanske har blivit så. Va? Jag tror att det är en ganska så riktig iakttagelse. Och Jag tror att det är viktigt att vi kommer vidare i den delen. Alltså. Mm -hmm. mm. Och Flera män i den här boken säger att attraktionen är bäst när den får växa fram över tid. De pratar länge och väl om kvinnans njutning under sex och särskilt om vad deras långvariga partners tycker om och hur de ska göra för att få dem att komma eller få orgasm. Då. Och, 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 ja, så vill de vill ständigt lära sig mer. Varje kvinna är en erfarenhet som kan hjälpa en att hitta till en annan kvinnas orgasm förklarar en man, det var väl lite taffligt kanske men jag vet inte. Hur mycket... Det låter ju inte sådär in i helvete relationsutvecklande om jag ska vara ärlig. Är är lite... inte... Men det är klart det är så det är inte helt fel så. Det är klart att det ger Men det var lite taffligt. Ja, var... ja, var... ja, var... ja, men man, man kan inte be... vi är i Sverige alltså, jag så det var inte så jävla konstigt. Alltså. Ja, och... Eh, ja... ja Kanske jag vill vara den bästa älskaren, säger han. Jag vet inte. Kanske, eller, kanske bara jag vill vara den bästa, bästa älskaren. eller kanske, i, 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 Men det låter lite egon då va? Jag, tror det. Ja, jag vill ju inte vara den sämsta. Nej, nej, nej. nej, nej. Men alltså, om du. det om du går ut på att man ska hamna på piedestalen, då, då kommer man aldrig, ja, då kom man aldrig hamna där. <laughs> det vet nej. man ju också ju Uh, man får göra så gott man kan det... alltid, va? det är väl det som är själva poängen, Och jag en känsla av i det här. Eller så, så är det nog. Ja, och man pratar om kvinnlig kvinnliga anatomin och det kan man väl säga så här att när, det, det är lite grann som med neuromuskulär intelligens, har man ingen känsla i kroppen då blir det ju svårt att få några känslor just i den delen. Det är liksom så det är också. Ja. Det går liksom inte, har man ett skydd över allting som, och dessutom sitter då musklerna i halvruttna över hela kroppen liksom. Då, då, då blir det inte sådär in i det vasst alltså känslomässigt. Mm. Det blir liksom lite halvdött liksom. Det är ja, man höll på att säga, <tryckliga> käka kolla med pappret på men ja, förutom för en, en gammal liknelse sådär alltså. Ja. Ja, men det är bara att ha kroppen i kass öka ökar eller minskar sexlusten. Ja. Öka eller minska livslusten. Ja, ja, men eller hur Men det är ju inte skitsvårt. Ja. ja. och hon har intervjuat 21 män, då, äldst någon som är 95 då och eh... Ja, Han har inte fattat vad klitoris sitter någonstans i alla alltså. Det var det som var orsaken tyckte han själv. Alltså. Ja men det kan man väl ge honom ändå. Alltså. Det, är ja, fall... jag det... Igen, det tog en stund innan han fattade tydligen alltså, men ändå alltså. Ja mm. men, men kunskapen om klitoris fanns inte förr i tiden förklarar 95 årig egentligen Jack som är äldst i boken. Alltså. Han tror sig ofta... Han fanns nog men han eh, kanske inte. Men, det kan man... men så kan man väl kanske säga va? Mm. Och, och, och det tror jag faktiskt den försyndelsen ska jag väl säga så här, att den inte förmedlades, jag tror den levde kvar lite. Nå, ja. Även efter hans det, ungdoms... Den lever den ja, hans ungdomsutgång var väl inte kanske slut, stoppdatumet för det alltså? Nej, Nej det tror jag inte. så var det inte. Ja, otroligt alltså. Jag måste fått en otroligt blodgenomströmning idag för 30 grader kallt och svettas liksom. <laughs> ja. På tal om det, erektion ja. Och eh, ja, man känner att man behöver prestera för att det ska kunna ge njutning under sex och alltid vara redo med en bra erektion. Och Den ena orgasten blir förvisso något som behöver hanteras. och ena sidan upplever de en press på att själv komma vid varje samlag. och andra sidan får de inte komma för tidigt. Och, och ja, och sen är det allt kring det där då. Och Det här är ju sånt som... Jag menar... Man måste ju någonstans också fatta såhär, den man har sex med är nog den man först och främst ska kommunicera den här, den här frågan med. Då. Ja, först och främst. Det, det kan man så att säga så här. Alltså. Ja, men, det är bra ja, det är bra start. Ja. Det är det fan. Ja, men jag vet inte, jag trodde jag aldrig jag skulle sitta och... och ja, jag har sa, sagt några gånger, jag är helt säker på att det slutar med att jag sitter där i alla fall. Liksom, så det, ja, och, och, ja, sådär. Men, men å andra sidan så har jag ju sagt att vi skulle ju, vi skulle ju sitta där med och, och försvara de religiösa judarna. Så det, och så blev det också liksom. Nu gör vi det dagligdags här alltså. Ja, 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 ja vi får fan ta som det är. Alltså. Ja, jo, det och ja, jag vet inte. Det, det, man, det är ju jättebra att det här kommer alltså. Ja, det är ju behövligt uppenbarligen. Ja. Ja det är uppenbart att det är så. Alltså, det kanske är en, en av de större frågorna huvud taget. Alltså, För Saknas det här i botten då är det mycket annat som blir rätt skevt alltså. Oh. Och har man inte förmåga oh. att kommunicera sin egen sexualitet till den partner man har. Då, ja då är det ju, eller kanske till och med till den partner man försöker ha eller hur man, mm. om man nu ska uttrycka det. Om ja, man kan alltså, säga att funkar i det så... Då är det jävla knöligt alltså. Ja, ja, ja visst. Ja. Det, det är bara i så. Ja. Faktiskt. Det, det, det är nog en... Ja... Jag förlåt. säger liksom inte att, att sex är det viktigaste som finns för oss människor nej, men är det är helt säkert att om inte det är tillfredsställt så blir det inga lyckliga människor. Nej, så. nej men så, så är det ju liksom. Ja, men alltså, sexuellt frustrerade människor har en tendens, tendens att, så att säga, agera lite i affekt. Mm -hmm. <laughs> Över hela linjen då mm -hmm. Och, och det, det är väl kanske inte sådär Ja, man, man, det är ganska lätt att identifiera när man ser det sådär. Det, det, det är inte, där är det inte helt lyckat alltså. Mm. Ja. Det är det verkligen inte. Och om man tittar på vår politiska adel ska man säga där är det en sexuell frusmagnet i fru fru hela högen. Ja, ja visst. Alltså. Fy fan. ja. Brudarna ska vi inte prata om. Det är Ja, ja, ja. <laughs> Det är ja. Men med det sagt också, liksom, ja, man ska ju inte bara skönhetslia, eller man ska ju inte, mm. inte, inte bara det. Liksom. Ja Det är väl det att eh, män har ju den här stereotypen att leva upp till. Ja, Allt som oftast. Också. Ja, inte ja, men så och det men det, också. Ja, ja. Det, ja, men jag... Jag så. Alltså, och, och kombinationer av de här framkonstruerade rollbilderna den mm. är ju sällsynt olycklig då, sällsynt lycklig för någon part då så att säga. Mm. Mm. Ja, alltså, så här i backspegeln, jag kan jag konstatera när jag gick i grundskolan så hade man mer eller mindre uppfattningen om att det där med sex det var något som tjejen inte alls var lika förtjusta i. Nej. Precis. Som, som en annan var, inte, var liksom sådär men mm. ja. Det tog ett gäng år där jag insåg, men helvete de är ju fan är mindre kåta än vad jag är. Ja. Men det tog fan några år alltså. Ja. Det här är som det, ja, det är ja, En brödbit som... med ananas och ost tack då. Hawaii-pizzan må vara. Det är världens liv under det, med pizzan Så alltså, konstigt. Mycket pizza nu ja. Med Ja, och och och... ja vad konstigt. Vi får väl se var det landar. Ja. Ja det vet vi ju inte. Där. Sen övrigt kan jag hålla med. Ananas-pizza är så jävla äckligt. Ja det måste ja, nästan var vara svenskt. Då... Alltså. Varm frukt liksom. På... Nej. Nej. Och jag gillar annan i vanliga fall. Nej, och ge, nej, nej alltså. det är inte jag. Alltså. Oh, I, jag. I, I någon drink och mycket is då möjligen? Men du kan klara det utan mm. den om du är tvungen. Ja. Ananas. Anana, alltså. ananas alltså. Ja, jag tänkte du skulle lägga till det. Inte is tänkte jag ja, Det var det bäst. <laughs> ja. Mm. ja. Och vet du vad. Vilket signalvärdas. Sverige fryser konstaterar tyska det är Spiegel idag och rapporterar om att temperaturen på flera håll har krupit ner till minus 40 grader eller lägre enligt Omni. Tyska radioprogrammet Tagesschau eh, rapporterar om en renskötare som var på väg upp till ett fjäll för att se till sina renar men som fick vända hem istället. Det var för kallt. Om det skulle hända något där ute så kyls man ner snabbt och får problem, säger han. Eh, eh, ja, man kan verkligen känna den extrema kylan. Ja, om man tar av sig handskarna för ett ögonblick tappar man genast känslan i fingrarna, säger de till radioprogrammet. Den franska tv-kanalen BMTV uppger de också, det är också, att det svenska vädret är ovanligt Även i de nordligare delarna av landet. Vad kan de mena egentligen? Det låter som det är underförstått någonting här. Jag vet inte. Även om regionen är van vid mycket låga temperaturer har den senaste tidens kyla tvingat lokala bussbolag att avbryta sin verksamhet. Och Det lokala järnvägsbolaget Vy meddelade på tisdagen att de hade ställt in alla tåg som färdades norr om staden Umeå i flera dagar, uppe i TV-kanalen på sin hemsida. Jättekonstigt alltså. U kylan ger utländska medier kalla kårar. Ja det var en artikel i Gateway Pundit om det också. Mm. Svenska extremer. Det är något kallt med Sverige just nu. Alltså. Det är något kyligt här ja. Mm. Lite permafrost likt. Eller om vi är ute i kylan. Kanske Kanske det kanske. Det kan det vara det. För resten av det här. Men resten av världen lider ju mm. av global uppvärmning. Ja, Sverige är kallt skriver herr Andersson här nu. Mm. Eh, tillika Stockholm som är ute i kylan. Enligt själva Kalle Bildt så kan det hetta till i Stockholm. Eh, kan det bero på kylan? Precis som kallt blir varmt enligt klimatnissarnas förklaringar. Globala uppvärmningen, temperaturhöjningen, eh, ja det gör det kallt i Sverige. Vad konstigt. Jättegod. Allting, de här konstiga kulisserna går åt helvete Vi det blir bara kallare i Sverige. Mm. Mm, av alla ställen. Sverige Skandinavien. Skandinavien. Ja. Skandinavien. ja. Det men nej, nej, det är klart att det är Finland, och Norge och Danmark men mm. jag tror det är vår sak. Ja, ja, ja. ja. Oh. De andra länderna i Sverige är sak. Ja, <laughs> de ja. Skandinaviska ja. halvön som är det. Ja, och, och bostadsmarknaden <laughs> verkar inte gå så bra heller och inte Hi. någon annan Hi. marknad heller alltså. Mm. <laughs> och Elmarknaden går bra. Är... Ja, det gör mm. ja. Och, och I Svenska Dagbladet då har man en artikel där det så, här går det inte att bygga Även om, ens om marken äh, var gratis. Och ja, Vi väcklar inte in oss i det där tramset. Vi kan säga så här att den finansiella tillgångsprisinflationen har några hyfsat ovillkorliga konsekvenser som den för med sig alltså efter skuldmättnad. Som det har blivit i systemet nu alltså. det, det går inte att göra någonting åt. Liksom. Nej, inte, det finns inget kvar att säga. Nej. Systemet är skuldmättat, färdigt. Ja det, finns, ja, det finns kort sagt inga realvärden som är tillräckliga för att backa upp alla de här fiktiva värdena. Mm. Då kommer de fiktiva värdena tvingas anpassa sig till realvärdena. Det, det, ja. det går inte att göra tvärtom liksom. Nej. Nej. Eller om ja. det går fram till hit. <laughs> <laughs> Nej det, det, det heter längre. inte så, det gick fram till hit. Det gick fram till hit ja. Ja och då visar det sig att ett obligatoriskt pulshöjande Pass för alla 167 anställda klockan 11 varje fredag, det är rutinen sedan många år tillbaka på kläföretaget Björn Borg. Alltså. Han, han tycker det är ett rimligt krav att de rör på sig och håller igång och det kan man väl säga egentligen då som arbetsgivare att... Ja, mm. ja, ja ni får det inget betalt alltså om ni är så jävla risiga som ni inte kan jobba. Nej om jag ska betala era löner så vill jag fan att ni håller er lite skick så ni kan. Men jag ungefär så? Ja, ja. Och man kan ju vara lite ful då om man vill säga så här och, och eftersom äktenskapet är en ekonomisk överenskommelse så, så kan man ju skriva in det så säger stadgarna så att du ska vara si och så vältränad här nu helt enkelt. Mm. Här är viktgränsen. Ja. Det där är, ja. ja. <laughs> om man nu vill... Ja. Jävla sitt. Ja. Dra det till sin spets. Mm. Och eh, Ja, när reguljär militär stabilitet mm. och kontroll har etablerats på planerade konfliktscener, alltså på de platser man bedömer att man behöver ha konflikter nu för att hålla igång det här spelet, då, så följer då transparens och förståelse. Alltså, och, och, och Då kommer det ju alltså, då trappar man upp det så det ska se ut som det ska spåra ur så in i helvete alltså. Mm. Mm. Och, och ja. När det är klart så så att säga så kommer det, inte, ja, det kommer säkert att bli lite gnissel. Eh, ja vi hoppas ju lite på Corner-caset där som jag har sagt eh, i några år. ja, oh. Rätt många år också nu i det här laget. sen <laughs> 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 ja, ja, det kom? Men <laughs> ja, ja. Jo men så alltså. Det mm. behöver alltså bli så lite grann. Ja, ja för det, det är ju så här också att alltså, när militären etablerar då på konfliktscenen så om inte transparens och, och förståelse följer på det. Ja, men då är det bara destruktion och död och förintelse som mm, de det bara det, är det Antingen är, de antingen är det totalt jävla... Och antingen en, är det här planerat eller också är det inte planerat. Det är bara det. Så är det. Ja. Så. det. Och är det inte planerat, ja då dör vi lika som alla andra. Så mm. enkelt är det bara. Ja. Ja. Och på något annat vis går det inte. Och, och sen är det de här två ja, med ganska stor... Kroknäbbade. Ja, AI-genererade Ja, ja, AI då, ja De ser ja. allt roligt och drar ja, ja, men, jävla men, ja, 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 det är ju som det spelar ingen roll. Det är ju symboliken som mm. så. Det, det är inte så att säga, den praktiska effekten av det där, det vet jag inte, den är nog ganska liten. Ja, det kan man, säga. man kan säga att alltså, den där bilden på internet är mer geopolitiskt signifikant än vad två stycken sådana där är när de gör där lite ute i naturen. Om de har gjort mm. det någon gång mm. eller inte. Ja. Mm. Så det må ju vara som det är med den saken. Absolut. Ja, ja. Det, det är lite så. Och ja, vad som man säger, King Charles där han kallar till ja, nödmöte då med William och Kate. Och, så ja, beroende på abdikations... Abdik, Abdikera? Abdikation, man, abdikationsdrykten, abdikationsdrykten, alltså, ja. ja. Och, och vi, vi, kan väl säga, vi säger så här då, att låt oss kalla den i alla fall lite dråplig spekulation i tiden. Det låter ju lite för väl alltså. Åh, men jag håller med, vi håller oss lite om mm. ja, ja, varandra. Uh, ja, jag är inte ja. säker på att uh, gamle jag ska slippa undan. Så. Nej, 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 det ska han inte göra. Det, det är inte så ja. Alltså. Ja. Vi får se. Mm. Och, och, och det här med lagom till Epstein-listan liksom. Ja, ja, det hänger ju ihop alltså. Det är inte så. Ja, men Epstein-listan är ju egentligen ingenting annat än bara ett litet fönster. Ja, visst. Mm. Det är ju inte... Det är ju inte... Åh, Nej, det är ju... Hur många barn rör det sig om totalt sett där? I, den, i det sammanhanget det är det inte särskilt många. Just, ja. Nej. Men ja. det, det, om man säger så här, om de har utpressat ett statsöverhuvud eller en, ja, en global företagsledare som håller på med barnarbete uh, mm. och sånt här. Alltså. Mm. men det, det är ju så liksom, det är ju mut, hur många, hur... multiplar med barnlidande vi pratar ja, om ja, då. Alltså. Exakt, ja. Ja. Det ena barnlidandet är ju grunden för ännu fler barnslidande. Mm. Och som jag sa innan, Epstein är ju mer en konsekvens än en orsak. Alltså. Ja, så är det ju. Det ska man ha klart för sig. Ja. Och jag delade den här US Final Mits. Are, they are in deep trouble France and NATO deny support. Och, och den här marinövningen, den flottövningen man gör där. Hur det här liksom håller på att trilla ihop det här korthuset Nato. Mm. Ungefär som korthuset Israel. Mm. Ungefär som korthuset EU. Och, som och när jag började säga så, då, då jävla kan jag säga det var det ingen som tyckte det var särskilt bra gjort av mig alltså. <laughs> Nej, det fick äh, inte publikens jubel för äh, den slutsatsen. Äh, Nej, jag fick det inte. Äh. Och, och, man säger så här, nu borde Sverigedemokraterna fundera lite här när Islamiska staten tar på sig ansvaret för terrorattackerna i Iran, rapporterar mm. Reuters då. Visst. Mm. Mm. Det kan man fanimej tycka men jag vet inte, det är inte det som är mest... Det här med sunni och shia. Mm. Jag brukar ju mest tjata om det här med sunnisekteristisk extremism, alltså Sunni-delen av det här. Och jag brukar prata om skapandet av Saudiarabien och Wahhab, familjen där, som religiös uttolkare och, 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 ja, familjen och familjen Saud där som äger de heliga platserna eller kontrollerar de heliga platserna, Mecca och Medina där. Mm. Ja. Och innan dess, där, innan 20-talet eller så då fanns det ingenting alls. Alltså. Det var inte ens ett land där utan det gick ju det här arabiska upproret där till för det. Mm. Mm. Ja, Rashid och så. Va. Det är till och med före 1934 det mm. där. 16 är det där. Började det. Och, men det är det, samtidigt som Balfrod-deklarationen och sen här Det kan man säga men, men, men man, man, man var lite på gång ändå då redan i, i så att säga, Iran i och med det här med Irans gendarmeria ja, De mm. mm. hängde med bort hela vägen och sen kom ju mullerna och tog makt den gjorde de ju inte, för de var ju också tillsatta av samma gäng. jag, såg, jag visste, ja. Just det, det var ju det. Ja. Men du, på tal om det, är en snabb inpassis för den 1934 på svenska. Mm. 10 november, vet du vad som hände då? En grupp svenska officerare anställs av den etiopiska kejsaren Haile Selassie som militära rådgivare. Oh. Ja. Det står i alla fall på den svenska Wikipedia-sidan angående 1934. Ja. Ja, då är det väl så. Mm. Ja, det är Samma november förresten för lite Alva och Gunnar Myrdals bok där krisen utkommer och bollar långvarig debatt om befolkningsutvecklingen i Sverige. Ah, shit, ja. Gunnar och Alva och Jan som var så snarstucken mm. ja, mot föräldrarna. Och Han var ju kompis med den här som alltså var diplomat här i Sverige. Han som blev försvarsminister. Han som såg till att, ja, och kom, ja. han som såg till att det kom såna här telefonväxlare. Ja. Sen ja. Han var ju kompis med Pol och grejer. Och så. Ja. Man skulle kunna säga så här. Han var lite kompis med alla som inte var uppenbart för den djupa staten. De var han lite kompis med. Men, men så förstod han aldrig riktigt att den där djupa staten-grejen verkar ju ha eh, klistrat sig fast lite hårdare än vad han såg från början hela tiden. Så han blev oh, ju liksom allt mer desillusionerad, mer och mer bitter på sina föräldrar. Mm. Uh, han, han såg väl mm. sitt eget misslyckande lite som en konsekvens av deras handlingar men samtidigt så hade han ju dragit nyttan materiellt sett av sina föräldrar. Yeah. Och, och det visste han ju att han förr eller senare skulle han stå med byxorna nere liksom. Mm, Föräldrarna var ju redan borta så det var ju inte så mycket att snacka om med Alva med, med sin, den här befolkningsgrejen och ja, kontakterna med Margaret Sanger. Det var, Mm. RFSL och det var liksom hej och hå liksom och han Gunnar där Nobelpriset, hade fick ju all också i, i alla fall och då var det liksom. Ja och, och negerproblemet och, och så vidare sådär. Ja. Han förstod ju liksom att han, han satt ju, men han hade ju dragit den materiella nyttan av sina föräldrar också dessutom och dessutom sköt han bom nästan hela tiden. Och det kan man väl säga så här all den stund han kom på att kinesen hade lurat honom hela tiden. Och, och gett bort den här växelhistorien till Eriksson med det ondsinta upp, uppsåtet att helt enkelt eliminera det bolaget på världsmarknaden. En långsiktig plan. Ja. ja. Mm. Ja, då blev han ju inte mindre blåst då han dubbelblåst då dessutom ovanpå allt annat. Då då. Mm. Ja det är klart han var lite moloken gubben liksom. Det är, ja, det är inte görsvårt att förstå att han var lite ja. ja det där är ju speciellt alltså. Jävla udda grej. Faktiskt. Mm. Ja. Och IS då. Inte de, var inte de finansierade av... <laughs> ja, Nej, jag vet inte alltså. Ericsson har ju i alla fall fått buta för att, att de... Ja men så ja. ja så, så, är det. så är det ju faktiskt. Ja. ja. Ja, och nu är det knäböjningar, eller det är det inte, då var i somras det där, men jag tog upp den igen för det kommer så mycket om det där alltså. Ja. Faktiskt. Och ja, och så kommer det en USS Freedom. Mm. På ja, det är också en sån här konstig båt med konstiga system som inte är kompatibelt med resten av den amerikanska försvarsmakten. Undrar varför man har gjort det liksom, som en liten autonom enk enklav eller en marin enklav sådär. Att, som, ja. Ja. Hur kan det komma sig? De lirar inte med resten. Ja. Ja, det är jävla udda. Det är jävla udda grejer alltså. Ja. Ja. Inte minst om med tanke på att de har en hyfsat stor flotta ändå och... Ja. Ja, det kanske inte är just den andra typen av... Det kanske är lite obsolet, va? det kanske har gått ur tiden eller något, Jag vet inte. Något sånt kanske? Det, det, man, den tanken dyker upp när man ser det. Ja men det. så ja. Det, ja. Det gör, alltså. ja. Det, man, man vet ju inte för de säger ju ingenting. Ja. Det verkar som de är hemlisar. Ja och när Janis Varoufakis där han, jag vet inte, det här är ju också så konstigt. Sådär, det här, Uh, Natos verkliga mål har avslöjats, Europa kommer att bli vassall av uh, alliansen. Jag, jag fattar ingenting, är det inte det som har varit meningen från början? Jag tror de har sagt, det är väl ingen som är osäker på det? ändå det, det är väl så det har varit? Det är väl det som håller på och ja, ja, men alltså, men att hända? Lyssna här ska du få höra om du inte har läst det här. Hängivenhet i NATO kommer att påskynda Europas gradvisa glidning till status som en vassalkontinent skriver eh, den tidigare grekiska finansministern Jannes Varoufakis i Anhörd. Och, och jag vill påstå att eh, han har väl inte koll på den djupa staten då? Jag fattar inte det där. Jag, frågar igen, eller jag frågade tidigare stabschefen för NATO-styrkorna i Europa hur han definierar detta NATO-mål då. Det består av tre saker sa han. Ja, för det första ger oss möjlighet att stanna kvar i Europa. För det andra låter det hålla ryssarna borta från Europa. Och för det tredje hjälper det till att hålla, hålla Tyskland, Tyskland nere. Ja, tillbaka till Tyskland skriver Warrofakis. Jag, jag vet inte. Jag tror man... Det där jag har jag hört någon gång förut. Ja, eh, nog hundra gånger i alla fall, eller sådär. Ja, många gånger. Ja. Enligt politiker garanterar inte NATO och västvärlden utvecklingen av demokrati då, i världen. Då. Särskilt i de länder där det flagrant ingriper med våld. Därför är det bättre för Ukraina att hålla sig utanför NATO, då, där han. Ja, jag vet inte, men ja, det är som sagt det är lite sådär alltså. mm. Och... Epsteins dokument där ja och, och klargör då att Trump han är inte insyltade det där på det sättet i alla fall. Äh, mm. äh. Och det kan man väl tro, för om jag så länge de varit ute efter han hade de haft något på honom det som de gjort för länge sedan. Och sen kommer en sån här Anders Sundelin, Förintelsen var lokal och brutal och inte bara en industriell process. Och det här är en riktigt udda historia och den gör faktiskt fullständigt klart att det där med rasindelningar det är helt intellektuellt ohederligt Det innebär att, då att judendomen, alltså religion, då är ingenting annat i grund och botten. Ja. Ja annars finns det väl andra raser också då? då? Ja. Och är det så att man uppfattar att det finns raser så är man väl per funktionsmässig definition rasist. Racist, ja. Ja, ja. Är det något på något vis svårt det här nu? Nej det är det inte, nu är det lätt. Mycket lätt. Jag tycker det. Ja. <laughs> ja. En av många oförglömliga händelser i Christopher R. R Brownings Helt vanliga män nämns som bara som hastigast. Boken handlar om polisbataljon 101 från Hamburg som skickas till Polen under andra världskriget. Och Den genomförde flera massaker på judar, eh, vaktade gettot i Lodz och ombesörjde transportet i Treblinka. Det här med genomförde flera massaker på judar, alltså, bara en sån sak. Liksom. Jaha, hur vet, vet man att det var sådana då? Hur, mm. tog man gen, alltså, ah. De flesta hade varit arbetare, kan man inte vara arbetare och jude då, eller hur menar de? Medelåldern var knappt 40, en fjärdedel av partimedlemmar var En fjärdedel partimedlemmar. Under massakern i Lukov fick bataljonen besök av en underhållningsgrupp från Berlin. Det var musiker och artister, en kabaréorkester, de visste att judar höll på att skjuta så de bad rent av tigde om att få vara med. Det var en begäran som villfors av bataljonen skriver en polisman efter kriget. Gästerna ska ha skjutit flera hundra judar den dagen. Ja. Detta hände i november 1942. Just i år brast fördämningarna. I mars 1942 levde fortfarande mellan 75 och 80 procent av förintelsens offer. I mars 1943 var 80 procent av förintelsens offer döda. De hade dödats precis som polisbataljon 101 dödade judar. På kort avstånd med skott i nacken. De dödades nära sina hem, de dog av svält hopfösta i getton. De flesta av offren var vanligt folk som levde i östra Europas småstäder. Hantverkare, småföretagare, män, kvinnor och barn. Många av dem är ännu idag okända. Nu, nu ska vi se här då... Ja, 42 levde mellan 75 och 80 procent av förintelsens offer. I mars 43 var 80 procent av förintelsens offer döda. Ja men, men nu har jag bestämt för mig att jag har hört att man gasade ihjäl då. Ja, miljoner det har väl jag hört någonstans i alla fall. Ja det har jag också hört. Det ja. Jag ja. Jag menar, 80 procent av sex miljoner, vad ja. det? blir 4,8 miljoner ja. som de alltså tog livet av där då på, och men, men, men på... På kort håll med nackskott ja. Ja, det är väldigt olika bud här och därför är det väldigt bra om man reder ut det här för det är väldigt mm. viktigt att reda ut det här så att det här kan liksom göras bokslut på någon jävla gång. Ja, tyvärr är det ju svårt mm. att reda ut det för så fort man försöker så kommer det folk som skriker och ja, förintelseförnekar. Ja. Då skriver han så här, sluta där, sluta där för att betrakta förintelsen som en industriell process, eh, skriver han då i sin ständigt tankeväckande studie The Holocaust, an unfinished history. Det var den också, men gaskamrarna skymmer sikten. Auschwitz var ett undantag, en kombination av koncentrationsläger, utrotningsläger och slavarbete i samband med många mindre läger. Först i mars 1943 började man använda de nya effektiva gaskamrarna i krematoriet i Birkenau. Då var de flesta av Förintelsens offer redan döda. Jaha. Mm. Betrakta jag gäller förintelsen som en tysk angelägenhet. Det var, en, det var den också. Utan tyskarna inget folkmord men fascismen dyker upp igen och igen. Och antisemitismen är en varböld som aldrig tycks läka. Ja hur kan det komma sig? Kan det bero på att allting är antisemitism snart? Är det någonting ja, som, är inte, är det någonting som är inte är antisemitism? Uh -huh. mm. ja. kan man fråga? Ja, Förintelsen lär oss ingenting, skriver Dan Stone eftersom ingenting tycks hindra människor från att stödja mörka krafter i, ti i kristider. Ja, det är i så fall det han säger där, alltså. Det, det är att det är mörka krafter som säger sig då ja, motverka att man lär sig någonting. alltså. Mm. Ja och, och vilka är det? Det är, då är det uppenbarligen så att det är några som far med lögn i det här och eftersom det inte blir bättre så känns det snart som att det måste vara det, givet vilken sida det är i så fall. <laughs> Man kan ju tycka det. Man kan ju tycka det. Ja. Jo, liksom. <laughs> Ja, Gud i helvete så jävla imbecillt detta är alltså. Fascismen, vilken etikett den än sorterar under, vilar redan på existerande krafter. Ja, Hitler var en extremist, samtidigt en schaman som gav, folket, gav det folk ville ha. En trollkarl som släppte loss känslostormar, lite som en riksbankschef nästan. Va? Ja. Nazismen var inte bara en ideologi, det var en världsåskådning. Själva luften vi andas, för att citera Goebbels, inbäddad i gubbels, mystik som med antisemitismen som bärande idé. Alltså. Du hör ju hur det låter alltså. Ja. Det, det, jag tror nog ändå i grund och botten så var det ekonomi som var bärande. Ja, det kan man jag tänka sig. De ledande nazikoryféerna behövde inte läsa Rosenberg och andra teoretiker oklart att de hade begripit så mycket. Och de här slasharna där, det är nästan som man undrar om man vill att den ska bli tagen för att ja, det han blir tagen för helt enkelt. Ja. Utan tog till sig essensen, den starkes starkres rätt och så vidare och förvandlade skickligt tankarna till slagkraftiga paroller som gick rakt in i hjärtat på den som led under den ekonomiska depressionen. Bara nazisterna... ...kom det ekonomi? Ja. Ja, Vad jävla konstigt alltså det skapade känslor. Jag trodde bara det var den här demagogen, och schamanen och trollkaren som skapade allting. Nej, ekonomin hade det Ja, det hade någonting i alla fall. Ja. Bara nazisterna, dessa oprövade kort kunde få ordning i oredan, slut på det politiska käbblet. Bara en diktatur skulle ge folket lugn och ro, en ljus framtid och jud judarna stod i vägen. Ja... Var ju tur, tur att, kort, det var då, ju ja. ja, då tur att de visste vilka de var då precis och kunde definiera vad det var för någonting och så vidare. Mm. Mm. Fascismen behöver alltid en fiende. Nu, nu börjar det kännas som att han menar att fascismen kanske står lite på andra sidan staketet. Hur var det med den här grejen som den första artikeln vi läste, kommer ihåg det var ju någon, då? Då var det lite oklart vad han menar med den här fascistiska inriktningen, de här som Ja, på något vis styrde Israel och så. Mm. Ja, och då, då är det så här fascismen behöver alltid en fiende. Det måste ju i så fall innebära att du måste Israel alltid konstruera en fiende. Mm. Om man lägger ihop de här artiklarna menar jag. Det mm. måste det bli så lite. Mm. Rasen genomsyrar allt. Rasen minsann. Ha. Eh, ja. Den egna rasens oh. överlägsenhet den andres underlägsenhet, ingen bro finns däremellan. Ja, den egna rasen menar den judiska rasen då kanske? Eller hur menar han? Den, ja, det är väl den ariska den rasen? rasen då. Ja, som är överlägsen då, den judiska rasen? Eller är den överlägsen judiska menar, Eller menar äh, han då att alla judar håller med om att det finns en arisk ras? Och det finns ja, det är... en judisk ras? Ja, det är ju svårt att veta vad han menar. Det... Ja, jag tror inte att alla eh, som inte kallar sig judar tror det finns en arisk ras. Jag tror, tror inte alls det finns. Jag tror att det fanns arianer en gång i tiden. Mm. Men då gällde det religion, det var kristendomen och det var Arius mm. Mm. det handlade om. Det handlar om de arianska krigen, och det handlade om Konstantin och Athanasius. Och det här var mellan 313 och 325 efter Kristus. Mm. Mm. Det tror jag att det fanns. Jag tror det var därför också som det blev arier ja, så småningom också kladdar ner det där ordentligt. Ja, ja. det kan man nog tänka sig. Om. Men lite så ja. Mm. Ja, arier och arialism, det ska för ja. Det är som det är. Den största vinsten vid svenskhetens bevarande vinner genom att hålla, sig, hålla svenska blodet rent, som det kunde stå i svensk borgerlig dagstidning 1927. Idag har ras döpt om till kultur, blodsmystik är lika fullt. Ra rasen, kulturen binder oss samman, särskiljer oss från den andra främlingen som hotar vårt sätt att leva. Mm. Ja, men om nu kultur är historien, berättar om oss själva för oss själva? Va? Men låter inte det lite grann som de här, eh, ja, ja Israel-variant. Alltså, det måste finnas en yttre fiende. Det är alltid utsatta för hot, Alltid hot, utsatt av angrepp. Och... Hur ska du annars kunna härska genom sönder? Det? Ja, jag vet inte faktiskt. Jag bara tycker att det här borde ju inte hålla. Jag tror inte det håller så mycket längre heller när, när det här börjar dyka upp på det här viset. Alltså. Ja, så är det. Nazismen, kan... skriver i alla fall Dan Stone var en radikal version av fascismen. En paranoid konspirationsteori som betraktar historien som frälsning. Ja, en kamp mellan gott och ont, mellan arier och icke-arier. Livsrummet för det tyska folket, das Folk, krävde krossandet av alla sorts fiender, kommunister, demokrater, eliten, men framförallt den som stod bakom allt detta ryckte i alla trådar och var ute för att förstöra den oöverträffade ariska civilisationen. Ja, de globalistiska kapitalisterna kanske? Nej, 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 de religiösa judarna naturligtvis. Naturligtvis, <tryckligt> de <tryckligt> <Ja. tryckligt> ja. ja. Eller var det något <tryckligt> annat som de tyckte var judar? Jag vet inte. Så fort, så fort Hitler kom till makten undanröjdes allt motstånd genom att yttrande och församlingsfriheten avskaffades. Partiet fick maktmonopol. Andra partier förbjöds och våldet gavs fria tyglar. Det första koncentrationslägret och öppnade redan i mars 1933. Ska vi säga att det var när ariseringsprocessen började? Det. Mm. det handlade om att sno bemedlade människors tillgångar. Sedan de var, kallades för judar, romer, eh, homosexuella eller vad helst man hittade på. Det var stölden som var det viktiga och de avlägsnades och avrättades ofta för att minska risken för återvinningsprocesser. Det är jävlar inte kärnfysik detta alltså? Nej, det, det kan ganska, man inte påstå. Alltså. Det är ganska banalt i botten. Mm. Ja. Men hur som helst, först var det då politiska motståndare och tydligare kan inte särskiljandet uttryckas. Varningen till alla och en var om att vakta sin tunga. Judarna bojkottades och avskedades, ruinerades och isolerades flera år före Nürnberglagar och pogromer. Ja, exakt, Fö flera år. Ja, mm. ja, före ghettorna vilket svetsade samman vinnarna, medbrottslingarna. Herman Beck berättar i Before the Holocaust om hur kaféägare bad om tillstånd att få namnge sitt kafé efter Hitler. Vykortsindustrin exploderade med hans porträtt och en kvinna i Düsseldorf ansökte om att få döpa sitt nyfödda barn till Hitlerina, men fick nöja sig med Adolfina. En eh, distriktsguvernör i Frankrike rapporterade i april 1933 att sympatierna för NSDAP växte efter maktuttagande även bland tidigare motståndare, inte minst bland arbetaren. Ja, jag vet inte, vad ska jag säga? Alltså, att helt vanliga män i med med polisbataljon 101 och deras gäster kunde bli kallblodiga massmordare berodde inte på grupptryck eller tvång, Sånt spelade också en roll, självfallet, men med större betydelse hade ideologin, det tankemönster som utvecklades och stärkts i takt med nazisternas framgångar, i takt med det egna medlöperiet. Det var tankar som inte ens behövde uttalas, att döda judar var helt enkelt underförstått. Ett ljudfritt förenat Europa var ett mål som inte krävde ett skrivet Dokument, även om det så småningom kom att sättas på pränt. Ingen paroll var skickligare utformad, hade en sån genomslagskraft. Jag vet inte, vad menar Vad är det? Jag fortfarande inte. Vore det inte bra om han liksom specificerade vad exakt det är som gör att en jude inte är som alla andra människor? Mm, Lycka till med det. Va, va, det. Det är ju det här liksom. Ja, visst. Det är ju jättekonstigt. Mm. Ja eller kanske inte så konstigt. Kanske inte så konstigt nej. nej. Man, man kan säga som du sa alltså, du, ja, det är svårt att förstå det här hållit ihop så länge men den här artikeln är väl tecken på att det inte håller ihop. Nej det gick att avstå från dödandet. begär att få slippa. Christopher R Browning berättar om hur en trebarnsfar ber om och får andra Uppgifter och barn fanns med bland dem som ska skjutas. En officer som lämnar platsen under skjutandet och till sist lyckas få återvända till Hamburg. Om tio eller elva, tolv, år, eh, tolv äldre män som stiger ur led när de får chansen att göra det. Så länge det finns gott om folk som ställde upp var det enklare att låta silmjölkarna slippa och ge dem andra arbetsuppgifter. Dunstone uttrycker att andra världskriget inte var en ordinär militär konflikt, en kamp om territorier eller handelsvägar. Eh, från nazisternas perspektiv, ur måste det nog heta faktiskt, men det skriver man inte. Ur nazisternas perspektiv var det en filosofisk kamp, en strid på liv och död för den egna rasen av ja, mycket dumt skit. Alltså. En, att man ens skriver något så korkat. En vernichtungskrig Ja, ett utrotningskrig på egen hand hade de inte mäktat med. Tyskland stod inte ensamt. I Frankrike, Norge, Ungern, Kroatien med flera länder fanns regeringar, kollaboratörer, som delade nazisternas världsåskådning, själva eftersträvade etniskt homogena samhällen och såg till att fängsla och deportera och döda judar. I Ukraina samarbetar nationalister med Nazityskland i hopp om självständighet. I Polen har det bit för bit efter kriget klarlagts hur majoriteten av bybor på vissa platser deltagit i massakrer på sina grannar, till och med varit förutsättningar för dem, utåt majoriteten av massmördare. I Belgien varierar antalet dödade judar stort över landet beroende på regionala omständigheter, beredvilligheten att delta. Ja, Förintelsen var inte resultatet av ett toppstyrt, enväldigt, tyst företag. Utan <här> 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 ja. ett, ett samarbete med reg regionala aktörer. Ja, det där toppstyrda tyska företaget kanske hade ett visst inflytande globalt, man vet ju inte. Det skulle kunna så. Ja, det fanns manöverutrymme. Regionalt ropade antipatier. rotade antipatier kom att sammanflätas med geopolitiska och till och med, eh, när det gäller judarna, eh, metafysiska strävanden och fantasier. Jaha, något som fick fasansfulla följder, skriver Dan Stone Han skriver också att förintelsen inte bara är viktig att känna till utan också att försöka förstå. Ja, det kan man nog fan ja, är säga alltså. Mm. Ja, det säger jag allt emot. Äh. Det är inte oviktigt. Jag förstå sig på vad fan det var som hände där egentligen. Det är det absolut inte. Nej. Mm. Ja men det där är liksom så kalankare det någonsin kan bli tycker jag. Som sagt vad... det är där en sån artikel är ett tecken på att det där det med den här judekulissen den verkar märker... ja. falla sönder totalt. Mm. Ja det verkar mm. faktiskt så ja. Mm. ja. Och, och, och jag menar inte... de, de, de religiösa judarna måste för ändå de måste väl ändå få ha rätt att tro och tycka och tänka vad de vill. Ja. Det, är liksom, det är deras religionsfrihet för fan. Ja Harry, det gäller satanister också. Det klart, du får tro på satan och vara satan. Mm, du Men du får inte behandla du får andra människor. Nej. Du får tro precis vad fan du vill men du får göra ja. vad du vill. Nej. Det blir konsekvenser. Ja. Och tänk att när hela f listan publiceras då kommer det hända grejer alltså. Oj, oj, oj. oj. Ja <laughs> jävlar, sen, sen blir alla snälla. Ja, ja, visst Så alltså Då, då underrättelsetjänsten bara går under jorden. liksom. <laughs> Jep, ja, swish. Mm. Och, och, och mm. Vita husets strategiska kommunikationssamordnare, pentagon, tidigare pentagon Kirby Kirby, han sa att administrationen inte längre har pengar för att stödja Ukraina. Och nu mm. ligger allt i kongressen, det låter ju inte så roligt. Ja, fast nu, nu avgick ju han McCarthy från kongressen så då, de har ju en väldigt, väldigt tunn majoritet nu, Republikanerna. Så vi får mm. se vad de hittar på där. Mm det vi göra. Ja. Ja. Det men jag misstänker ju att eh, ja, men, ja, det är planerat. Det går nog som det ska, ska vi se. Mm. <laughs> Faktiskt. Ja. Ja, man vet ju inte. Det kan, finns ju ta, alltså, talmannaskap där som alltid mm. går att använda. Ja vi får se om de hittar på den. Ja precis. Mm. Och ja som sagt det här med historien bakom allt det här. Mm. Hur det såg ut och hur det gick till alltså. Det, det, det är ju... Ja. ja, IG Farben och Hitler och Wallenberg mm. och Bosse och ja... Vilket schnazigt de all den skiten igen. Det finns ju att läsa in sig på, på din blogg. Ja. räcker och blöver. Ja. Det är bara att ta ett bra sökord till exempel, då ja. allt det här med ja. förhandlingarna som Wallenberg höll på med. Och den här krigsbrottslingen som dömdes i Sverige alltså, mm. kommer upp i Svenska Dagbladet. Mm. mm. Och då är det svårt att inte tänka på det iranska gendarmeriet. Alltså. Det är ju det. Och sen är det, alltså det. var en mening jag skrev in den som kom till här. Nu ska jag säga. Jag, ja, ur artikeln här. År 2019 så fick Mestagi av en slump veta att Nouri hade en svensk koppling och lockade honom. Mm. Och ständigt denna slump. Och, och ständigt dessa svenskar. Ständigt denna ja. väsla. Ja, och 2019 det är samma år som Eriksson fick en överrock mm. som ska försvinna här nu i juni. Ja det vet man ju inte om är det är Eriksson eller Nej. överrocken som försvinner. Det vet man ju inte heller. <laughs> Så kan man faktiskt säga. Ja. ja, ja. Det kan man. ja. Och som sagt den store ryske profeten höll jag på att säga Alexander Dugin där. Ja. Han tycker att eller ja, han målar upp hur så att säga, scenen ska se ut nu då mm. i, i det här och, och det, det är väl lite sådär förtjänstfullt att det är Ryssland mot eh, västkollektivet i Ukraina, Kina mot Taiwan. Ja supportred, eller ja, ja väst, väst, västerländska militära komplexer och så vidare. Mm. Och, och där kan man väl säga då att Sen då... Ja... Ja, en kinesisk militär och Taiwan en gång här för, är för, leden för länge sen. Mm. Ja... Där, där kan man nog säga att han var nog rätt så kraftigt understödd då. Av väst. Sen har ju då... Lyckats han som ta... på Taiwan, Taiwan till slut. Ja. En annan kineser med kajenamn. namnet. Chiang Kai-Sheik va? Ja så kanske ja, ja, Han fick ju Serafimer det är ja, jag konstatera. Mm. Ja jo. ja han fick ju det liksom bara sådär. Alltså. Ja. Och 1906 började han studera i Japan på Militärhögskolan. Mm. Då vet ju andra som var där nere också. Ja så vet du ungefär att du hade varit i ryska på hans krig eller var igång i alla fall. Mm. Ja det var de fick också Serafimerordnar. Mm. Det finns många serafimer i Fjärran Östern. Ja. Ja, bekantskapen kröntes log logiskt nog med serafimen. Det var ju mm. annat det. Ja. Mm. Fast ändå inte. Det var... Nej exakt, det var annat men ändå samma. Ja, ja. och han räknar upp då såna här saker som ja, med Situationen i Mellanöstern, Venezuela Guyana, Mali och så vidare mot Frankrike och mm. det här. Och ja, det är ju som det är nu helt enkelt. Ja, ja, ja. Ja. Och alla de, här, alla de här scenerna då ska ställas an då. Mm. Mm. Och så har vi den skandinaviska teatern som på något vis är det är liksom som en... kärna. Ja, det är, som en, det är som stabsområdet liksom. Ja. En kärna, det är, ja. ett lämpligt ställe för kärnvapen kanske? Ja, men kanske det. Mm. Det, det är kan konstigt. man säga. Det, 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 är, det är nog en bra beskrivning. Alltså. Jag tycker USA var ju lite roliga nu när de bara proklamerade rätt ut att... Nu är det vårt! Det är vårt. Ja. <laughs> Uppe vid Arktis, Arktis den nordpolen. Mm. En miljon kvadratkilometer det är vårt nu ja. och det här gör de då alldeles efter de har fått tillgång till hela Skandinaviska halvön. Ja mm. Vad kan det bli av det där? Ja Ja jag ska återigen tacka i alla fall för översvallande gratulationer under onsdagen där. Fantastiskt! Fantastiskt! Och det är du faktiskt värd. Ja tack, det vet jag inte. Men i alla fall, det är roligt att han är glad i alla fall. Det är trevligt. Ja. Det tycker jag om. Ja. ja, och jag tycker det är trevligt att se den här sammanhållningen. Som jag sa förra året faktiskt, fick upp en sån minne. att det, där, det där retar i gallfeber på folk där på, på det sättet att det blir en sån jävla kraftutlösning liksom. Mm. De ser liksom att det är massor med tusen och tusentals människor som bara... Det går liksom det inte, är... kommer inte de åt liksom? Nej det där är inte kul att se när du nej. spelar på den djupa satens sida. Inte... Ja, då är det katastrof Det finns inte en enda av dem som kan dra igång det där eller, och få den effekten nej. själv. Alltså, då nej, måste det nej, finnas nej. en massa understödsfunktioner. Ja. Så är det. Ja, faktiskt. och som sagt det här med överrocken checkar ut i juni precis som ja. du sa. Och han heter alltså Andreas Polman, kommer du ihåg Polman, gammal gamle John, John Polman ja! Ja, John Polman hette ja. han. Pulman, som han så. <laughs> <laughs> ja det är mycket med väder jag vet inte, det kan vara en Ja, kanske det. Är han för heter det. så i alla fall. Ja. Mm. Och som vore på beställning så kommer det en artikel i Svensk Damtidning och prins Daniel stoppas av kungen. Beteendet är förbjudet. Det låter ju som att eh, Victorias lojalitet kommer rädda hennes heder i det här. För, men för hon har ju lite vapenaffärer med Hariri och sånt där på, i bagaget. Var inte hon i Saudiarabien också? Jo, var jo, pappa, jo. Var hon hos Ariri i Libanon? Alltså, så. Ja, det vet jag. Men jag ja. tänkte på Saudi då när den underjordska ja, Det, jag tror det, det hon var också, bara pappa så. som ja. åkte spelar roll. Liksom. Det. Ja. Och så det här... Det räcker med ja. Ariri. Mm. Det där är ju speciellt. Och Daniel har haft då bolagsengagemang ett bolag som heter Brazil Development. Och... Där även Bonnier ingår i stil. Så man kan säga Brasilien, då kan man nog tänka Walter Sommerlatt, tror jag. kan man göra. Utan det kan man göra början. utan vidare ja. Precis. Mm. Så är det skitet klart där helt enkelt. Mm. Ja. Ja, tiden går. Och sen, alltså. Erik Heisel skriver lite roligt här på det. Ja, Precis. just det. Säpo ja, måste kontrollera allt och alla aktiviteter måste förhandsgranskas. Detta måste även ha gällt med kronprinsessan och han träffades. Titta på hans bakgrund, Daniels, alltså, utbildning, etc. Bland utbildning. Bl.a. utbildade han sig på Värmdö, på en folkhögskola. Och den gården som skolan ligger på ägdes under en tid, från 1930-talet, av Josef Sachs. Precis samma man som ägde PUP. Ja, fast det är ju NK. Mm -hmm. Oh, en... oh, ja. Det är Daniel Sachs familjen Han som oh, sitter det. i Open no. Society ah. Global ah. Men det är skit samma detaljer. Och det har du det här med Brasilien ja. Ja, ja. ja precis. Mm. Mm. Ja, det. ja det, där, det, det är ju liksom sådär. Det är bara att lyfta lite grann på. Och, och sådana där marginalfel spelar väl fan ingen roll. Men... Nej, ja. nej nej nej. Ja. Men med MNK var det ju så att Faradiba och Karin av Iran var ju där och handlade kläder då. så det var ju liksom han, mm. han, Innan han gifte sig med Farah så friade han ju till en av prinsessorna. Ja, och han där. ville ju inte ha mer makt. Äh, nej, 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 precis. Han, alltså. precis nej. Ja, ja. <laughs> Vilken jävla så. Ja. Mm. Åklagare i uppror mot mobbade domare. Faktiskt tiden, alltså. Och det visar, det är helt dramatiskt skrivet av Ojsan Skojsan alltså. man kan väl säga så här att det, det, avslutningen räcker väl i och för sig så här att eh... Ja, men med det sagt måste något ske. Det här är inte bara ett upplevt arbetsmiljöproblem, men en åklagare eller en advokat som känner sig hämmad i rättssalen, som vet att den här som helst kan bli bråk, riskerar att göra ett sämre jobb. Det kan i sin tur leda till försämrad rättssäkerhet för åtalade eller till och med möjligheten till upprättelse för brottsoffer minskar. En sak är klar, någonting är rutt i en stad någonstans i Sverige och det kan vi väl säga helt givet att det är i den här artikeln. Men det, det vi också kan säga så här att det här bara gäller en stad i Sverige, det kan vi utesluta därför att eh, i den här artikeln eh, så står det ju så men det kan ju inte gälla Kalkutta då eller Sundsvall nej, nej, nej. där har man ju inte ens en lagman som håller på att trakassera de här. Har, har och man har ingen sökande heller va, som, kan stä, som kan ställa till bråk. Va? Det gick ju inte där, men man hade ju inga sökande där. Så mm. det finns i alla fall minst två då. då. Det är uppenbart. Mm. Mm. Och då, då av under under kan det möjligtvis finnas fler? Kanske? Ja det kan man ju kanske säga att <laughs> det kanske kan. <laughs> man vet ju inte. Det Nej det gör man ju inte. Det är ingen som... Är... Nej det gör du helt rätt alltså, vi, vi har ju ingen loggbok alltså. Ah, uh, det är ju det va. Det är ju det. det, är ju det. Ja det är ju lite fantastiskt. Svenska det är rättssystemet. Men det ger ju samtidigt också en, inte bara en fingervisning om att det här är rätt ut, urspårat helt enkelt. Mm. Så. Det är ju det. Inte mm. bara så lite heller. Mm. Och, och Nu är väl risken att vi får lite på tafsen för vi var liksom, lite ja, griniga på det här med förintelse och de som kallar sig judar. Men jag vidhåller att... det, det är hyfsat van vid det, det ja, men Det handlar alltså mest om att försvara de religiösa rätt Mm. till sin religion alltså. Mm. Mm. Och, och, och det är deras religion, judendomen, som ska försvaras. Deras mm. rätt att anamma den. Mm. Inte någon jävla ekonomisk ligabildning av medelmåttiga människor som väljer att kalla sig judar utan att vara det minsta religiösa. Nej, de gör det enbart för att de tjänar ekonomiskt och och, och och med det sagt så har ni själva grunden till varför jag uttrycker mig som jag gör i en viss bilfilm. Alltså. Det är precis det det är. Och lika säkert som jag sa det då så visste jag var vi skulle landa i det här. Vi skulle landa exakt här nu. Och nu är vi här. Det tog en tio år men... Ja, typ. Hur Ja, då fick du ju ta det liksom. Ja, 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 visst. Det har varit lång tid det, innan det alltså. nä, nä, mm. nä, nä, nä. Men så är det mm. alltså. De religiösa måste ha sin frihet att mm. to, tro och tänka precis vad de vill alltså. Mm. Mm. Men de har inte sin Men frihet andra kan inte de stjäla den etiketten för att kunna gömma sig bakom etiketten varje mm. gång de beter sig illa. Mm. Det går inte. Nej fan det är... Eller ja det går, det har gått liksom men det, det går nu är det färdigt. Mm. Faktiskt. Ja. Och då krävs det väl inte minst att de människor som springer runt och kallar sig för judar vi tänka lite på det här. Ja. Det är inte de, det är inte de som bör tänka... Ja, om minst, om, de, om de inte det gör det så är väl liksom utgången till världen att vi upprepar historien. Mm. Till slut tröttnar ju liksom omvärlden. Ja, ja visst, visst. Så. Jag menar det är väl ingen snack om att om man håller på och drar ekonomiska växlar och fördelar med det där som osynlighetsmantel. Mm. Mm, mm, mm. Då blir det ju strul förr eller senare. Oh, och, och Jag menar kan. jag, jag kan inte för mitt tid. liv förstå att tro att, att, att man liksom, men vi är en ras. Okej? Okay? Bara det som liksom, man känner sig som en ras liksom. Oh. Men nu känner jag som en schnauzer eller en... Ja, men jag känner mig inte som en schnauzer, jag känner mig som en hund eller... Jag, jag vet mm. inte. Du en hund men inte så specifikt. Imorgon men känner man sig en chef, som en människa eller? eller känner man sig som en människa? Inte! Mm. Nu, och, och då kan man väl säga att då har vi liksom svaret på frågan. Jag vet inte ens vilket kön jag har, så jag, vet, jag känner mig som en sten. Ja. Mm. Ja, och så vidare. Då är det ju så. <laughs> då är det ju så. <laughs> Nej men det är ju inte så, igen då, som var det inte raketforskning. Men först och främst är du människa. Du måste vara människa först innan du kan vara någonting annat. Innan ja. du inbillar dig, mm. eh, ja. mm. ja. inbilla dig att du är något annat. Hallå! Eh. Ja. Så. Ja. man främst dig att du är något över människa? Nej. Jag vet inte. Nej, inte jag Fantastiskt trevligt! Mm. Och få göra det här med er. Det, är det, faktiskt. det här är ett fantastiskt år vi befinner oss i. O oh ja, konvergensens Ja, ord. ja det är trädrakar överallt bakom en enda sten och kulle. Ja. Så är det. Det står de och mullrar. Det gör de. Ja. ja. Det är lite entisk nästan. Va? Det är lite entiskt. Mm. Entitet. Ja. Mm ja, dessa vi... ord, ja. Dessa ord. Ja, det är det, det, ja, träddata alltså. Mm. Ja, kära du och kära vänner. Med det så ja, önskar vi en trevlig helg till er. Absolut. Och ett återhörande då senast på måndag. Mm. Ja, så får ni njuta av det fina vintervädret. Tack <laughs> för och tack för att ni en finns som vanligt. Okej, ha det bra. Hej. <laughs>